Vi har också fått en rapport om en händelse i Sollentuna. Det gäller ett bilrån där tre gärningsmän har hotat en person med pistolliknande föremål. Personen ska inte ha blivit skadad fysiskt, men det har också kommit rapport om att ytterligare en person, en kvinna, som har uppgett för polisen att hon också blivit hotad med pistolliknande föremål, och detta alltså i samma område. Kvinnan lyckades ta sig från platsen men fick bilrutan krossad. Detta skriver polisen om på sin hemsida. Polisen undersöker också om det finns ett samband mellan dessa händelser.